Hej på er! Idag så tänker jag visa ett exempel på ett argumenterande tal. Jag vill att ni inte ska fokusera på själva innehållet i talet utan mer på den struktur som jag försöker visa. Så det här är alltså ett exempel på hur ett argumenterande tal kan se ut, eller hur strukturen på ett argumenterande tal kan se ut. Först lite information. Punkt nummer ett. Ha inte så här mycket text på din PowerPoint som jag har i det här exemplet. Jag har texten här för att ni ska kunna läsa den. Och ni ska kunna läsa det jag kommer säga. Men på er PowerPoint, som det står i punkt nummer två här, så är det bra om ni enbart har stödord, någon graf, kanske lite statistik och gärna också någon bild. För det kan vara kul att ha på en PowerPoint. Men ha inte så här mycket text som jag har i den här PowerPointen. Nummer tre. Fastna inte i innehållet som jag går igenom nu. Tänk inte på att ni ska argumentera emot det jag kommer argumentera för i det här exemplet. För det är inte innehållet som det här handlar om. Tänk mer på strukturen som jag visar genom det här tydliga exemplet. Syftet är alltså att visa ett tydligt exempel, inte att övertala er om innehållet. Punkt nummer fyra. Det här är jätteviktigt. Ett tal handlar kanske främst om själva framförandet. Alltså hur du talar, att du talar och att du inte läser. Ögonkontakt, betoning och säkerhet och så vidare. Så det är alltså inte bara själva strukturen som bedöms. Vilket betyder att om du tar den här strukturen som jag visar nu, följer den här mallen, så kanske du fortfarande får ett dåligt betyg, eller ursäkta, ett dåligt betyg, det finns inga dåliga betyg, men du kanske inte får det betyg som du vill ha. Och då kan det vara för att läraren har bedömt lite lägre i skalan på de här andra delarna, till exempel säkerheten, ögonkontakten och så vidare. Punkt nummer fem. Ett riktigt tal är mycket, mycket längre än det här talet som jag kommer att hålla nu. För att det här har jag försökt göra till en liten snabb version av ett tal. Så alla delar kan utvecklas. Och det här är då en snabb version för att ni ska se själva strukturen. Och sen sist men inte minst, kopiera inte det här talet. Använd inte det här exempeltalet. Tack! Okej, det här är strukturen som jag kommer följa. Det är den klassiska modellen. Och det är den här mallen som ni kan följa och använda när ni ska skriva ert argumenterande tal. Och det är då att man först har en inledning, sen en bakgrund, sen en tes, sen sitt första argument och det ska vara sitt näst starkaste. Sen kommer argument två, vilket ska vara det tredje starkaste. Sen kommer ett motargument och du ska bemöta motargumentet, krossa motargumentet. Och sen gå vidare till ditt sista argument som ska vara ditt starkaste argument. Och sen till sist avsluta med en avslutning. Kom ihåg, namnge dina argument. Alltså formulera ditt argument med en mening. Och sen backar du upp och förklarar och motiverar det här argumentet med fakta. Ni kommer snart se hur jag gör det här. Och förhoppningsvis då också förstå vad det är jag menar. Så nu kommer jag börja hålla mitt tal på nästa slide. Och jag vill bara påminna igen att fokusera på själva strukturen. Inte så mycket på själva innehållet. Okej, nu ska jag hålla mitt exempeltal. Alla här inne har nog någon gång konsumerat en animalisk produkt. Men vet ni sanningen bakom produkten? Vet ni hur processen går till? Och vet ni vad konsekvenserna blir av att vi ska få mjölk i glaset eller kött på tallriken? Idag kommer jag ge er information som kanske kommer chocka er. Men det är dags att vi vaknar upp och ser sanningen. Animaliska produkter är produkter som kommer från djur. Det är främst inom matindustrin som vi konsumerar mycket animaliska produkter, till exempel kött, fisk, mjölkprodukter och ägg. Det är bara några exempel. Livsmedel som inte innehåller någon animalisk produkt kallas för växtbaserad, plant-based
eller vegansk. Det här leder mig till min tes, vilket är sluta med animaliska produkter och konsumera endast växtbaserad föda. Det här är mitt första argument och det är att vi är inte skapta för att äta animaliska produkter. Om vi tittar på hur våra kroppar är skapta så blir det tydligt att vi inte är skapta för att äta animaliska produkter. För det första kan vi titta på våra tänder. Vi har inte tänder som är anpassade för att tränga igenom rå hud, råa muskler och så vidare. Jämför våra tänder med ett rovdjurs så ser du tydlig skillnad. Om vi tittar på vårt tarmsystem och jämför med rovdjuren så ser vi tydligt att vårt tarmsystem är mycket längre, vilket betyder att vi är mer anpassade för växtbaserad kost. Och till sist, hur ska vi människor kunna fånga och döda ett byte med bara vår kropp? Det kan vi inte, för vi är inte skapta för att göra det. Genom att äta växtbaserat gör du din kropp en tjänst. Och din hälsa kommer förbättras eftersom du slutar äta sådant som du inte tänkt att äta. Det här leder mig till mitt andra argument. Djuren är inte skapta för vår skull. Vi har inte rätt att utnyttja någon annan levande varelse eller att ta någon annans liv. Djur blir torterade, utnyttjade, våldtagna och mördade för vår skull. Det blir inte detta för att vi behöver det, utan för att vi tycker att det smakar gott. Vi behöver inte äta djur för att överleva eller för att må bra, utan vi äter det helt enkelt för vi tycker att det är gott. Och för att industrin har lurat oss att det är bra för oss. Men det är på bekostnad av liv. Genom att äta växtbaserat stödjer du allas lika rätt till liv och är emot djurplågeri. Det finns de som påstår att vi måste äta animaliska produkter för att må bra och att vi inte får i oss allt vi behöver om vi utesluter dessa produkter. Man måste till exempel äta kosttillskott av B12 om man är vegan. Det här stämmer dock bara delvis. Du kan få i dig allt du behöver genom växtbaserad kost, förutom B12. Idag är dock växtbaserade mjölkprodukter berikade med B12. Dessutom är det inte djuren i sig som har B12 i sig. Djuren får i sig B12 genom att de äter växter med jord. Du kan få i dig B12 naturligt om du till exempel odlar dina egna grönsaker och äter dem utan att skölja av dem. Dessutom är det många som konsumerar kött som har brist på B12 eftersom att djuren som de äter inte har fått i sig tillräckligt mycket B12 under deras levnadstid. Mitt sista argument handlar om att man ska äta växtbaserat för mänskligheten och planetens skull. Det råder svält i stora delar av världen. Vi har inte tillräckligt mycket mat på jorden för att det ska räcka till alla människor. En stor anledning till detta är att boskapen, alltså djuren, tar upp en gigantiskt stor yta. På den ytan skulle vi istället kunna odla mat och ge till människor. Dessutom så går mycket av maten som vi faktiskt odlar till djuren som vi sedan ska äta. Den maten hade vi istället kunnat ge till människor. Djuren släpper ut väldigt mycket gaser som i sin tur är dålig för vår planet. Vi förstör också regnskogen genom denna djurhållning, vilket i sin tur också förstör vårt klimat och vår planet. Genom att äta växtbaserat så minskar du alltså klimatpåverkan och stödjer mänskliga rättigheter. Med det här talet har jag velat visa er fördelarna med en växtbaserad kost och varför vi inte ska konsumera animaliska produkter. Jag har visat att vi inte är skapta för att äta animalisk kost, att djur lider för våra smaklökars skull samt att vi bör sluta med animalisk kost på grund av mänskliga rättigheter och vår planets skull. Jag hoppas att ni alla fått en tankeställare och att ni nu förstår varför vi uteslutande ska äta en växtbaserad kost. Slutligen vill jag säga, om du inte vill göra det för dig själv, gör det för djuren. Om du inte vill göra det för djuren, gör det för människorna som svälter. Om du inte vill göra det för människorna som svälter, gör det för allas skull. Vår planets överlevnads skull. Tack för mig. Det var mitt exempel på ett argumenterande tal.
Sammanfattning av det är att jag hade en retorisk fråga i inledningen. Jag hade all nödvändig bakgrundsinformation som behövs för att förstå talet i bakgrunden. Jag hade en titel på mina argument och jag sammanfattade mina argument med en mening som började på samma sätt. I avslutningen så sammanfattade jag mitt tal, drog upp en kortfattad version av alla mina argument och avslutade med tack för mig. Så det var tydligt att talet var slut. Jag hoppas att ni tyckte att det här exemplet var tydligt och att det har gjort så att ni känner att ni har en mall som ni kan följa och som ni förstår. Ni får gärna skriva frågor, men jag vill inte diskutera själva ämnet som jag pratade om. Utan det här var bara ett exempel på strukturen. Ta hand om er, var rädd om er, så hörs vi av. Hej då!